Någon spelar piano i huset igen. Musiken förföljer mig genom rummen. Mig. Hur ska det gå? I min roll som man kan jag ju ej hoppas på min herres kärlek. I min roll som kvinna. Ack. Saga ser på mig med sina underbara stora blå ögon som är det vackraste i hela världen. Men jag ser bara hennes ångest. Har du aldrig älskat en enda människa, Saga? He eats and drinks and sleeps. He talks of baseball and boxing. Du vet ingenting om mig! Ingenting! För du frågar fan aldrig! Aldrig!